styrhytten, det är ett entreprenadföretag. Så vi har nu i närmare 30 år levererat markentreprenader till både företag och privatpersoner. Här ser vi till att underhålla hela vår maskinpark. Vi har varit kunder hos Wirt i cirka ett år nu. De produkter som vi köper mest av Wirt, det är kemi, förbrukningsvaror, mycket tvättmedel, stroppar, spännband, skruvar. När styrhytten blev kund så det första vi gjorde var att se över deras kemisortiment och se vad vi kunde hjälpa dem med. Dels med, i vårt fall, kemikalieregistret för att få koll på säkerhetsdatabladen även ute på fältet. Vi kunde även banta ner kemisortimentet så att de handlade mindre produkter med samma utbud. Så presenterade de en mobiltelefonapp där vi kunde samla hela vårt kemikalieregister. Det innebär att det underlättar vår hantering av säkerhetsdatabladen bland annat. Så att vi kan ha dem samlade online och alla medarbetare kan få tag på sina säkerhetsdatablad ute på fältet. Det sparar oss jättemycket tid och energi. Det har bland annat bidragit till att vår ISO-certifiering har blivit enklare. Vi har två stycken kemiskåp och sen har vi en helhetslösning i Orsys lagersystem och även ett eget förråd här på anläggningen som Wirt fyller på med sina produkter. När jag kommer hit så brukar jag börja med att packa upp deras saker som de har beställt från veckan innan och sen så kollar jag om det är någonting som behöver beställas och beställer det till veckan efter. Det har ju effektiviserat vårt dagliga arbete genom att vi slipper se i skåpen vad som börjar ta slut och vad som behöver fyllas på. Sen vi började hjälpa dem så har de ju fått mer tid över. Det är ingen som behöver inventera vad de saknar. Känslan av att hjälpa kunden och få deras tid mer effektiv och att låta kunden göra det de ska göra.